I Middelåsjön, sardins har svimming. Apu, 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 apu. But in my heart are swimming you. Apu, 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 apu. Men sardiner som svimmar. Och du, ju heter det väl inte? Joho! Där ska ni höra, så här ska det låta. Vid Mittelmäre, sardinen svimmen. Apu, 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 apu. Aber in mein Herz, da schwimmst ja du. Apu, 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 apu. Nej, men nu sa ju du, nu sa ju du också. Du, det sa jag väl inte. Och härts och svimmen, vad det är för något. Nu ska ni få höra hur det ska låta. I medelhavski, sardinski, simski, apuski, doski, apuski, doski. Men i mitt hjärtski, där simski, doski, apuski, doski, apuski, doski. Plusillus, ska vad är det för någonting? Ja, men det heter ju så. Plusillus, det heter ju så. Var kommer du ifrån då? Långt bort i stan eller? Nej, det gör jag inte. I Middelhavet, sardiner svämmer. Apu, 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 apu. Men i min blå. Så många språk det finns. Där fick vi ju till det. Ja, vad fint det blev. Ja, fast det var på norska. Nej, nu vill jag ha en bulle. Det vill jag med. Va?